Osman eti bokja. Jag har en fråga vem jag är. Hur kan han vara så lite? Men du står på scen, står på scen. Jag svarar inga problem. Så jag avsiktar rappen, där sen jag var tre. Så jag levererar för mycket och gör de värsta hiten. Publiken måste stå och undra varför alla sitter. Krig i sen jag var liten. Ja, det här är fel, inga löp för musiken. Pappa står vid sidan och han backar mig. För han stod i ord, så jag vill tacka dig. Kosta vad det kosta, nu alla som vill veta vem jag är. Jag är bara sektor. Med Osman! Bra jobbat! Kom, vi ställer oss här. Nagelia, vad säger du?